alls fritt. Fänger och galler för vildjur och massa. Vi är med som älskar att röra oss fritt. Gillar vår kedjor kring benenas massa. Hej, hej, ja, låt oss lustiga vara. Lustigt en sorg för all den befrielse. Jag följer med dig. Ja. Ja. Nu vet du min hemlighet. Jag älskar dig. Jag är hungrig. Yeah.
allt finns på min kärra. Tusen svarta nätter färdas jag till er. Tusen svarta nätter färdas jag till er. Pröva min orientaliska medicin. Hämtad ifrån bort dystra bort i Indien. Försiktigt lastad på 100 elefanter. Beridna av nakna hinduiska ben. Smaka och känn vilken främmande doft, vilken livgivande saft. Vad är det bra för då? Och det frågar du. Jag misstänker döra. Kärleksmedicin, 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 kärleksmedicin. Droppar morgon och kväll, och du kan leva, leva. Tusen svarta nätter, hundra stjärnor springande runt. Men hjälper det mot onda i rösten? Och det onda i benet? Det onda, det onda. Morgon och kväll, och du kan leva, leva. Tusen svarta nätter under stjärnornas brinnande rymd. Ja. Tänk er den orientaliska natten med doft av kryddor, oljor och parfymer, sidentyger, sjalar och smycken, heta läppar och dansande fötter. Allt har jag hämtat hit på dig. Tusen svarta nätter och hundra blanka kastruller. Tio dansande jungfrur. Och en vas ifrån kejsaren av Kina. Knivar ifrån Genghis Khan och hans bröder, och tusen doser med snus ifrån Nilens källor och Saharas öknar. Värsta kalar av renaste siden ifrån vårt frihet. Och var är han sitter idag? En rödaktig röd. Ja, gör det, ta en röd. Men vad kostar en sån här röd? Bara 200 staler. Jag har bara en riksdag, ge mig dosen. I dessa tider är ingenting är heligt. Och när tjuvar lurar om natten, då mina vänner, då är man illa ute om man inte har ett lås för sin dörr. För ni har väl hört vem som har varit synlig just i dessa trakter? Ni har väl hört? Hört om den hemska tjuven? Vem då? Han som i lockande kjortel tar sig in till hederligt folks skattkister. Hur då? Lilla man var får man allt hålla kvar i stortjuvens hår. Köp lås! Köp lassemajalåset! Lassemajalåset! För runt stugknuten smyger, sen så himmel slagit, löst folk och tjuvar på husliga jord. Husan till drängar och raglande knäppar, och så den hemska kvinnofaren. Det är man har på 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 man har på
fixar jag borta med klocka och penningpung. Och kvar som brukspatron och kliar sig i skrevet. Ger man honom fingret så slukar han handen. Slipper inte in på det här jäkuleriet. Men vänta lite här. Här har ni en chans att få köpa en riktigt bra hårbar kvast. Mor är en av de bästa. Ska jag köpa kvast av någon som bara är trasig och lugn? Hur kan jag veta att kvasten är bättre än den som gjort den? Stå inte här och släpp in kylan. Vad har du nu släppt in för lösdrivare i er skivan? Och jag är kvastbinderska och inget annat. Den här kvasten den håller bättre än de örslingar som ska sopa med den. Hallå, ser du ut att behöva en ny kvast, Hjälström? Jag har en pigelström här också. Ja, pigorna, ja. De har haft otur med detta. Tyst med dig, tacka dig hemma. Allihopa får de ju så runda magar. Och så springer de och står. Man kan tro att själva satan har varit framme. Sopa. Just du, ja. Husrum, så kan hon väl bli gammelpiga här då. Men då ska hon sopa så det skiner. Någon barnunge behöver jag däremot inte. Nej, men hon ska inte ställa till besvär eller vara i vägen, det lovar jag. Hon kan hjälpa mig i köket. Ja, hon kan ta hand om hästarna som en hel kar. Ingen har sån hand med kreaturen som hon. Så jag tror nog våra rasoner också. Ja, men ni blir vackert för hjälpgivaren Josefina.
Josefina. Josse heter jag, inget annat. Hon får mocka i stallet och gå med soporna så gästerna ska inte sena. God natt. Ska du väl niga för mig? Jag är ju drängen på hans bättre. God dag. God dag. Jag skulle bära upp detta sa jag skivan så ni skulle få det varmt. Är den torr? Veden? Ja, den kommer att brinna, det lovar jag. Visserligen är det inte björkved, men jag får säga att tallveden brinner nästan bättre. Det beror väl på att barken är så pass kådig och lättantändlig, om man så får säga. Gästgivaren har varit så vänlig och kommit med den här klänningen. Till dig, Anna-Sofia. Men skynda dig på, sätt den på dig. Jag tror inte att det är för att du ska gå omkring och se fin ut. Ja, jag menar, det är klart att du ska se fin ut, men jag menar, inte för fin. Men, hur ska du veta vad som är lagom då?
Det får inte gå dig som det gick för mig. Det får inte gå dig som det gick för mig. Men jag kunde inte neka, en piga kan ju aldrig vägra. Och när alla kan se att ett barn växer i magen, kallas man på porten, släpas man till hålen medan hus går in. Släpas man till hålen, piskas och piskas som ett syndastraff. Så passa er ni båda, jag vakar över er. Det får inte gå dig som det gick för mig. Men jag står här för den falla Sofia. Så ni kommer inte för nära. Skänkrummet är fullt av hungrigt folk och här dansar pigan. Ursäkta, Husklinge. Jag får laga mat för sved. Varsågod. Men jag kan hjälpa till. Ja, på dig väntar mockningen. Varsågod. Och hur var det med vårdsplan? Nej, det är ingen idé att gå med halva korgen tom. Då slår älgen bak ut. Mamma, skynda dig och hugg då. Varför kallas jättemann för älgen? Det är väl för att han tror sig ha krona på huvudet. Han kom liksom högre upp än alla andra. Har du inte sett hans långa kniv? Den andra tar fem, när han var ett. Varför då? För att han är så snål förstås. Nu har du så det räcker. Vänta. Vilken vacker färg de har på kinderna. Jag måste nog gå nu. De ser ut som karameller. Vi kanske kan ta sällskap någon gång. Ja, man får lösa till kyrkan menar jag. Det är inte ofta jag får kyrkledigt. Nähä. Då så. Ja, men om! Ja. I så fall. Ja. När kan jag resa ut då? Är hjulet på än? Smeden håller på. Åh, hej! Så snart kärran är lagad. Jag hoppas att ni inte försummar era skyddsplikter på detta ställe. Ja! Ja! Bara ni kan inte tro.
hand om er. Anna Sofia, ta hand om mamsell. Ge henne lite vin och lugna henne. Låt henne få vad hon vill ha. Jag hade tur som fick behålla livhanken. Monsieur, skulle ni vilja göra en olycklig kvinna i tjänst? Men visst, lilla mamsell, vad ni önskar. Jag måste hinna fram till min sjuka moster i Arboga innan det är för sent. Så illa ut som jag har råkat på, så riktigt illa ni kan inte tro. Inte visste jag att en kvinna kunde vara så modig. Se till att få fart på vagnen där borta. Ödet vill att jag ska samma väg. Sätt fart här nu! Skynda på! Skynda på! Hade du lite vin så att jag får lugna ner mig? Vad vill du? Händer du inte sa att jag skulle fråga om han själv behöver någon hjälp? Hjälpa mig hit och hjälpa mig dit. Se efter om det kommer någon ny resa istället. Det har kommit någon. Det kan jag. Det kan jag komma in någon nu, innan du står här. Om det kommer en stor stilig karl med breda axlar och något jagat i blicken, varsko mig ögonblickligen, lovar du det? Åh, herre! Vet du något om honom? Bara att han är länsman! Ge mig mina skor där! Lämna mig i fred ett ögonblick. Så, min sköna. Får jag lov? Mot Laxå. De här namnen som står här, är det de som ska tas ut till kungens soldater? Mm, just precis. Inte min sista dräng, snälla herr. Vill ni undanhålla fosterlandet era tjänster? Jag
redan skickat iväg två. Hela och friska gav de sig av. För de närde under mitt tak. Men vad har jag för garantier att jag får dem tillbaka? Och om de kommer, kommer de som onyttiga jord med en hand eller fot kvar på något slag. Engelserna bara väntar på att få ta hand om sådana som ni. Mjuka händer du har mitt barn och så vacker hår. Inte behöver du bli så rädd för att jag säger att du har ett vackert hår. Hur gammal är du mitt barn? 17. Kan gå nu. Vill du vara snäll och hjälpa mig med stövlarna först? Jag har lite svårt att böja mig, en gammal krigsskada. Har du rått om? Nej. Så bra, då hinner du ta emot den här slanten. Nej, inte behövs. Ta den i alla fall. Skynda dig, du måste hålla dig undan. Jag kan inte bara ge mig iväg. På haran skjuter man. I kriget kan du ju bli dödad. Vad skulle det göra dig om jag... Hur kan du förstå att du skulle? Menar du verkligen det? Att det skulle göra dig något, att du skulle bli ledsen om jag aldrig mer kom tillbaks? Säg inte så. Du gör mig så glad. Du gör mig så glad så jag vet inte vad jag ska ta mig till. Jag har sagt till honom att gå hit.
Jag springer här på. Har Råbäck och de andra herrgårdarna skickat några folk till det här försvaret? Här ska inte svaras på frågor. Ja, men herrgårdarnas folk, de är ju mycket mer övade här med vapenbruk. Ni kan verkligen undra hur det är tänkt. Kronprinsen har talat, och då ligger det inte er att undra. Bara att lyda. Jo, men det är vårat åliggande det att lyda. Men invalider kallas naturligtvis inte i krigstjänstgöring. Varför inte det då? Jag som har så lite kvar att förlora. Arrestera. Ja, men det där var så att det hette. Han är lite stålig, och men han har ju varit med i kriget förut. Nu är det inte länsman order. Arma fosterland. Fullt av enbentingar och enarmingar och huvudlösa. Fader vår som är i himlen, helgat var du din namn. Tillkomme din rike, ske din vilja, så som i himlen, så på jorden. Vår dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som om vi förlåta dem oss skyldiga. Även om det är min egen son. Vet du vad vi gjorde med dessa dörrar i kriget? Anders Dorn, du tagit förtjänat din kung och ditt fosterland. Jo du, de sköt vi, dessa dörrarna. Och du vill hellre att våra karar får sätta en ordet i, va? Har du en riktig karl håller sig inte undan som en harfall. Du kan inte vara en riktig karl, du Anders. Men jag kan ju inte skjuta. Jag har aldrig hållit mitt gevär. Far, du har själv berättat om slagfälten i Finland. Och över alla de som offrar sig och livet drar du vanära med din felhet. De unga pojkarna som stoppade kanonerna på Virtabro med sina vapenlösa händer. Var inte de hjältar kanske? Men de på bro var ju ni den enda som överlevde. Vem pratar om att överleva? Jag pratar om tapperheten, äran. Att det ska vara krig igen,
Jag har väl inget otalt med någon? Nej, det har inte jag heller. Nej, men då tycker man ju att om kungarna blir osams, då kunde väl de träffas på något gärde där det är gott om plats och de inte stör någon. Och så kunde de väl kavla upp fotärmar och kungar. Har väl inga fotärmar? Nej, då förstår jag varför det måste bli krig. Här var av sista kaggen brännvin. Fem öre supen. Här ska inte vara något brännvin, inte. Gå hem och packa med ryggsäck till Britta. Kom, barn. Nog ska jag skicka med dig en välrest kostpojk. Tack. Men stallet får du då innan du går. Och glöm inte födkäften. Ge mig det, Efimon! Vad hade du tänkt betala den med? Jag hade tänkt till att få dricka på boken. Ja. Snäll jag som låter dig dricka på den här boken. Ja, ska det vara något brännvin här så blir det mot kontantbetalning. Pavillon, ja pavillon, säg vad mer ur på. Pavillon, ja pavillon, säg vad mer ur på. Har ni oss själva att fylla i sin arena. Pavillon, ja pavillon, säg vad mer ur på. Ja, pappidum, säg vad mer ur på. Om vi skötte oss bättre skulle vi få röntgå. Medelängd, vacker ny och präst Ottersson. Ja, ja. Den här rakkniven glömmer man sen på sistan. Ja, den rakkniven måste brunnas. Ja, ja. Hett och man på den som rödsfätter. Prästen säger Gud så ro. Nej, men du behöver inte köpa det fri, du är ju inte uttagen. Det är jag, han får ha svetter. Nej. Pavillon, ja pavillon, säg vad mer ur på. Pavillon, ja pavillon, säg vad mer ur på. Har vi oss själva att fylla i sin arena. Det är pengarna vi tjuvunger. Pavillon, ja pavillon, säg vad mer ur på. Om vi skötte oss bättre skulle vi få lön då. Jag vill inte dö. Jag vill inte dö. Lugna dig pojk, vi smiter. Folk lider bara med en sjukdom för tiden. Lättja! Alldeles, den som vill kan alltid arbeta. Men vad ska man ta sig till? Sätt alla bröstdrivare och alla fattigor i arbete. Vad är det kvartermästaren erbjuder oss? Ett salpeterskjuleri för krutframställning. Det mest lönsamma man kan satsa på. Ja, särskilt nu om det blir allvar med de nya krigen. Lita på mig, krig blir det säkert. Men villkoren, vad vill man bli nästan på då? Just ingenting, mina herrar. Just ingenting, mina herrar. Vi bildar ett aktiebolag. När ni köper aktier och
skaffar på så sätt socknen säkra inkomster. Ja, och arbetskraft, det har ni ju gott om. Ja, lösdrivarna, fattigjorden, onyttiga. Men behövs det inte någon slags basmaterial? Det står ni själva för. Avfall, benrester och skit. Det kommer inte till att lukta. Det kommer att lukta. Pengar! Snabba insatser, mina herrar. Snabba insatser, mina herrar. I krutaktiebolaget. Fattigkassan, skolkassan, kyrkokassan. Snabba insatser, mina herrar. Snabba insatser, mina herrar. I krutaktiebolaget. Som vägrar lyda kan räkna med stränga straff. Allt ifrån fästning, vatten och bröd, prygel till huvudets mistande. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte mot er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag skar en stor bit av steken. Ja, så det kokt potatis och bröd och krimp och smör. Och tack. Vad gör du? Vad gör jag? Jag kommer tillbaka. Ja, till våren. Om det vill sig. En vinter går fort. Bara man håller sig vid gott mod. Jag kommer tillbaka. Håll dig undan om de skjuter. Jag vill följa dig. Jag hade det så svårt. Hon har mitt fulla beskydd. Så sant som jag ska tillträda kära som länsman i arbetet. Ja, nog ser jag att den här handen är lite grövre än en Marcel som nog så vacker. Gör mig nu inte vrång, lilla fröken. Betänk att jag är så gott som länsman. Nej, inte flyr jag från en man som är så god och vacker som ni. Naturen tvingar mig bara bakom buskarna. Ja, dröj nu inte för länge. Här är jag med förutsätt vad helst jag blir hon vill. Hon är vacker som en mogelos och jag är man. Jag är man. Hon ska få mitt skydd samt som jag är man. Henne vill
vagnen bara. I Arboga blir de glada att se vilken fisk som jag fångar. Ha! Jag inte har jag något emot att ha fisket. Bara jag kom loss ifrån kroken. Händelsevis så känner jag till en herrgård här i närheten. Ja, där finns det guldur, ska jag säga. Ja, och inte bryr sig det härskapet om att låsa när du går på promenad. Imorgon får jag guld, guldsvart i ryggen, lättsvans guld i mössan. Det är imorgon, idag är idag. Ja, guld. Hur kan man veta, härskapet är på promenad? Jag såg dem nere vid en sjön, det jagade ande. Själva by delar vi elva berömmen. Utför jag, ja men så skynda er på. Skynda på. Men för säkerhets skull så byter vi kläder. Jag får samla in med kläder, jag röjer mig. Bara ett på ögonblick naturligtvis. Om det är ordentligt snärtigt. Spöna ser bra ut. Behövs det något fint på ett ris? Nej, det behövs inte. Jag ger dem och Kajsa och gå hem och ligga. Oh.
Som att gifte vi oss. Kungens soldat får inte komma för sent. Nej, han får inte det. Fast lite får kungen tåla sig. Bara Herren kan förlåta.
Hur ska jag veta om han gör det? Tro och ben. Får jag ha kläder på kroppen och något att stoppa i magen på? Herren driver ingen affärsrörelse. Då får jag vända mig till någon annan. Vet pastorn om de händelsevis behöver en piga här på skiveriet? Nej, tror jag knappast. Förbannade karl i det knölens ben. Kom tillbaka. Jag har suttit på spinnhuset, pastorn. Jag vet att jag är syndig. Pastorn behöver inte besvära sig. Jag ska tala med er skivan. Du är pastorn en människa för oss. Stackars barn. Jag ska se till att du får lite kläder att skylla dig med. Jag fryser så. Känn. Kom med. Söker man kammarpigor? Jag skulle kunna lägga ett ord för dig. Åh, vill man ställa det? Åh, så snällt! Åh. Galant, min flicka. Om jag nu hänger detta halsmycke om din hals så kommer du att förvandlas. Och din sanna skönhet blir uppenbar för alla av manskön född. Åh, jag känner redan när jag förvandlas. Åh. Åh. Skrid fram över golvet. Som vore du en prinsessa. Och jag skrider. Och jag känner att det kommer en fin man. En prins. Alldeles säkert. Ta nu lätt i kjolen. Och skrid fram till dörren där. Och så niger du. Som om du står inför kronprinsen själv. Hela din framtid avgörs nu. Kronprinsen böjer sig fram. Jag tror rent av att jag tänker kyssa dig. Jag är så lycklig! Han glor och tjuvlyssnar så att ögonen är färdiga och trillar och knoppen på dig. Spindelunge! Spion! Men jag har inte sett någonting, fru! Herregud, gör du också. Men jag kan inte ta vägen till nästa världshus. Jag behöver ingen spårhund.
Vad kan du mer? Inte så mycket mer. Sträck fram händerna. Smala fingrar och tunna handleder. Är du stark i nuporna? Sådär! Kan du dra av en fönsterkrok? Varför skulle jag göra det? Men just det, varför skulle du göra det? Vad gör vi, lille vän? Jag kan pröva. Ser du den tända ljusstaken, den som glimmar där borta? Hämta den, för jag behöver den. Om du lyckas blir du min kumpan. Ser du den tända ljusstaken, den som glimmar där borta? Hämta den, för jag behöver den. Om du lyckas blir du min kumpan. Resten betyder inget. Ni minns att vi idag ska signera ett ytterst viktigt kontrakt. Naturligtvis. Jag har haft så mycket för händer. Kom hit. Tror inte du att jag har älskat? Men vad hade jag för det? Vad är det för oväsen?
sen är inte hönan klar start. Han är så vacker. Så kan du föreställa dig lilla gosshjärna. Det är inte så färdig hönan. Plocka höns, det kan du i alla fall inte. Krut och ammunition. Exportmarknaden är närmast ändlös. Men... vad har du kapitalet? Pengarna ligger i mitt potskåp. Ja, då ska vi genast se till att få ut dem i friska luften. Potskåp är förträffligt ställe. Varje gång man brukar kärnet får man en inblick i ekonomin. Som sagt, potskåp är bra att ha. Så det ska bli höns till middag idag. Så det ska bli höns till middag idag. Har du förlorat din röst, mitt barn? Nej. Så det ska inte bli höns till middag idag? Jo. Men varför svarar du då nej? Du ska alltid svara ja till mig. Till det där nu, herr Bergholm. Hur ser jag ser ut? Vi ska se hjälpa dig. Ja, vi tillsammans åker vi fast direkt. Men bara jag får vara med dig. Ge mig din kjol och gärna något att äta. Ska jag hjälpa dig? Det hjälper aldrig mig. Men kjolen? Förra gången i Stockholm lät du mig åka fast. Men livhanken kommer före kärleken. Det vet du väl? Älskar du mig? Säg sanningen. Jag är hungrig, det är absolut sant. Du vet i alla fall att han lever. Vad har jag för glädje av det? När han alltid är någon annanstans. Det var en sabla hön att vara långsam. Gästerna är hungriga. Förlåt, snälla Jehovan. Förlåt, snälla Jehovan. Vi är så ledsna, så väldigt ledsna. Vi är så ledsna, så väldigt ledsna. Sitter ni här och gråter? Det vore en stor ära för mig, mina herrar, om ni ville dinera på min lekklagård.
Och så kunde vi tala om kring ett glas punch. Om det kunde passa. Och mina gästrum, de är uppvärmda också. Mina herrar? Ja. Vi antar med glädje, länsmans anbud. Mycket disk. Ja, hon är väl inte färdig än förstås. Hon kommer väl när hon kommer. Ja, hon kommer när hon kommer.
Titta på fåglarna! Det är vår! Fåglarna är vanliga! Våra karlar lockar du.
får ingen skydda eller hysa uppfinska. Den förrymda spinnerskona ni sett. Spinnerskona? Vad var det vi sa? Och den som får tag i henne är pliktig att överlämna henne till rättvisan. Tackar flickan. Men utsädet då? Utsädet? Det är redan i april. Men utsädet, det har blivit fördröjt. Det kommer vilken dag som helst. Allt
aldrig blir det midsommar. Dö ska du inte.
vägrat. Goda älskade hustru, skynda dig inte för nu. Väck Stina så hon kan hjälpa dig på tiden redan i natt. Lite ost och torkat kött här.
Herregud, sådana tider vi lever i. Tro mig, det är himlens straffdom. Är ni på väg? Alla barn som ingen bryr sig om driver längs vägarna. Skäl och ljuger. Så, ät inte mer nu. Då spyr du mina skinn här. Vad är det för skinn? Varg. Tack för maten här. Och du var mig en söten. Tackar för maten. Det är man inte van vid, inte i dessa tider. Sånt värmer ett förtvivlat hjärta. Och mamsell. Det är ingen vidare väder på finpromenader. Det går för sig att åka med. Sen så lämna lite plats här. Hon är lite blyg, tror jag. Var är mamsell på väg någonstans? Till Stockholm, monsieur. Bort från detta förskräckliga ställe. Ja, men vad är det som har hänt? Vi ser ju alldeles uppriven ut. Ja, detta är en ogudaktig plats. Tjuvar och banditer. Att röva kyrkans egendom, är inte det det värsta brott man kan tänka sig? Ja, det måste vara de yttersta tiderna. Rio, krutbolag. En sophög är vad vi har. För det här ska vi ordna upp, ser du. Ordna upp? Hur ska du ordna upp det?
Gå hem med dig, du kan inte störa så. Och inget har vi kvar i fattigkassan. Barnen stryker omkring som hungriga vargar. Snart bits de. Nej, jag bara. Vilken kanon. Åh, kära barn. Ni ser i vilken tillstånd de befinner sig. Men Ester. Kyss. Jag vill göra en god gärning på min födelsedag. Hon ska bo här till barnet född. Och jag ska ta hand om henne som en syster. Det kan bli ett vackert barn. Då tar jag hand om honom. Jag vill ha en son. Åh, jag ska fostra honom som en prins. Han ska vara allt vad bra. När sticker linnetyget fram? När svinkar kjolen kring väggen? Men linnetyget sticker fram. När passar löven i ryggat tyget? När sticker linnetyget fram? Sofia. Nu är det midsommar. Mängden av vita och brukslöj blod. Det kan vara värt att slippa sig bara.
Ludvika läge samt för barnen Sjönsrylön och för mordförsök på kvartermästare Bergholm. Är du dömd till? Varför gjorde du det, min far? För att han stal det enda som jag hade. Har han kommit? Inte en kvartermästare. Vi kommer väl inte för sent? Nej, det går inte. Vad är vakten, Maja? Det är bara några pigor som ska flyglas. Det är så obehagligt. Varför skriker hon inte? Jag som inte tål att se blod. Jag ser honom. Där borta kommer han. Ej, han måste stiga bara. Veder igen, ljus underkommen. Ljus straffar den som förtörnat honom. Är han inte lite gammal? Tyst, tyst. Lars, Lars och Molin, res du upp! Lossa på bojorna här. Det där är inte Lasse-Maja. Det är fördragen. Då ska vi göra dig någonting. Jag ska skydda dig. Straffa mig inte så hårt, Gud. Varför har du tagit dig inte med? Nu skräva. Inte vedet igen i en stund. Vena där jag kommer på dig. Och tänka dig färdigligen nu. Det här är intressant. Lars, Lars och Molin, res dig upp! Ej, ej, jag låter oss att stiga bara! Vad är du med honom? Är han sjuk? Nej. Gör det inte så! För allmän befrielse! Håll käften! Ej, ej, låt oss att stiga bara. Kom till Skalhör, alla en polska kakor. Heja, heja, låt dem oss lustiga vara. Kom till skador alla i polska tak. Var inte rädd. Hör på pengarna bara. Så låt dem inte stilla vara. Kära länsman, spring nu på, rör på polska. Kära länsman, spring på polska. Thank you.
ena på spinnhus och den andra en tjuv. Den ena på spinnhus och den andra en tjuv. Den... Åh, må Gud bevara dig. Tack, far. Skynda dig iväg. Du har sett hur man behandlar tjuvar. Här. Så har hon någonting att leva av. Sleep.